Ja, då är vi över till den här igen. Ja, det är Sigridsson som går i tinder. Här är Leve Frösa matchen med huvuddelen Norge i Norskarsson. Så kanske jag kortar lite upp. Det är Sigridsson som är i tinder. Lyssna på det. Har han ju alla växlar till godo. Och vilken fart han hade igår. Tror han kan ta det i bästa tiden i fjärde? Ja, vi får se då. Oskarsson rytter en rull foran. Även Folleby. Vår riktiga alternativ då. Ja, vi går i alternativ allt då. Sigridsson han kommer på det. Ska vi se vad du har att säga, Göran? Kom igen nu!
Jag kan inte med det här systemet, jag vet inte vilket det fungerar. Det är så att de 10 första står det bättre ledningar. Silverson, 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 Silver